Altså, det her var en synd for gudar. Lillemusen på å spø opp Måns, hadde et nys. Så går vi av Måns mat, og så vil han ikke ha. Nu äter hon. Jaha. Du, din lilla, lilla terrorist. Ja, din lilla ISIS-agent. Du är så elak mot Måns. Ja? Han är så mycket större än det. Jag kan spö upp det så du tappar svansen. Din lilla bäst. Ja, ja. Kärringarna är värst. Även om kastrerade. Ha ha ha.